Min dröm, och jag tror så här, vi killar måste bli bättre på att slicka fitta helt enkelt. Oh my god. Praise the Lord. Ja, exakt! Praise the Lord! Yes! Det är alltid en som har fått sin fitta slickad och lämnat. Det är så skönt, för jag slickar upp och fitta, ja. Jag äter alltså, du vet när man är sjuk, du vet, så här, man ska äta, du vet, så här, och jag vet, du vet, man ska tusa Panodil till exempel, du vet, jag äter fitta, det. För vi killar måste bli bättre på att slicka fitta, för vi måste för det första sluta titta på när vi slickar fitta, alltså. det fan, vi ser ut som ett par gäng dykare som kommer upp, du vet, så här, från nattdykan. Som ett rådjur, du vet, som är fastnade på helljus ute på mörkret, och så skitstora ögon och bara... Alltså, det blir ner och slickar rumpa, alltså det är så här... Man vet först inte, det är så här... Man blir först så här... Det är ändå lite skönt, så man bara... Jag säger ingenting om det här, va? Det finns ingen sexig ställning när man slickar rör. Alltså när man blir slickad då. Alltså, Robert, är du med? Det finns inget. En gång fick jag kramp när en kvinna slickade min rumpa. Alltså jag kunde inte ta bort det, för det var så skönt. Så jag såg ut som, du vet, så här. Så, jag såg ut som en Jordan-märke. Så. Shit, fan, helvete. Tänk att avrunda. Eftersom det är så jävla sköna jävla fantastiska artister faktiskt. Och vi ska faktiskt köra nu den 26 maj igen, så kommer vi köra samma sak.